Det var en fredagkväll ute på landet. Vilket betydde att en man och hans apa var i bowlinghallen och spelade bowling. Den här kvällen hände något väldigt speciellt. Det var bowlingklubbens mästerskap. Det fanns många duktiga bowlare. Men mannen med den gula hatten var den enda som hade publik som applåderade med fötterna. Och tack, Nicky, men om jag inte använder mitt klot så träffar jag inte en enda kägla. Så ska det se ut, Nicky. Mitt sista klot idag. Nicky gillade fru Brolins klot. Det var så blankt och häftigt och koigt. Nå, vem vann? Ni två ligger lika. Det betyder att i morgon kväll blir den sista avgörande match mellan er två. Okej. Bowlingbana, här kommer vi! Nicky måste få det där bowlingklotet till bowlinghallen och det är fort. Men hur? Då såg plötsligt Nicky. Vägen var som en enda stor bowlingbana med rännor. Bowlingklotet var bra på att rulla ner för backar. Och om det var en sak som Nicky var bra på, så var det att rulla klot i rännor. Boy, han gjorde verkligen en riktig rivstart idag. Han kastade väl klotet så snabbt så jag såg inte ens han tog sats. Nej, men alltså, vet du hur det här gick till? Och så gick det till när Nicky först kastade ett klot i rännan och till sist fick sin första strack.